förutom att jag är exil-göteborgare sedan 20 år tillbaka så är jag också internetentreprenör, brukar jag säga. Jag har varit online sedan 1990. Det var bara bulletin boards och i dosmiljö. Det var inte så upphetsande som idag. 91 hade jag öppnat min första sajt. Och sedan dess har jag varit lätt beroende av internet. Mycket av det som jag tycker är kul är att man kan testa saker. Det behöver inte kosta så mycket. Och blir det bra så blir det en lönsam verksamhet. Funkar det inte så har man lärt sig någonting nytt. Jag har rätt mycket vänner som inte är entreprenörer, kan jag erkänna, tyvärr. Och jag får ofta frågan, vad är det som driver dig? Och därför tänkte jag gå in lite på det här. För jag tror att det är väldigt många olika saker som driver entreprenörerna. Det vet ni själva, de har säkert varsitt skäl. Många säger att det är pengarna. Och det har jag aldrig riktigt förstått, för jag tycker det är rätt kul helt enkelt. Och det ska man inte säga om man någon gång ska söka riskkapital, för då vill ju riskkapitalisten höra att ja, men jag vill bli rik. Bra, då satsar vi pengar för vi går med i 3 år och sen så ska vi kanske hem. När jag funderar lite på inför det här tweetup då, så kom jag fram till att det är nog 3 saker egentligen som, förutom internet, i den röda tråden i drivkraften. Det ena är nyfikenhet. Jag läser det mesta jag kommer över. Jag kan till och med inte, det har till och med gått så långt så att jag kan inte gå förbi en stolpe på stan med en lapp utan att läsa den. Ifrågasättandet. Jag ifrågasätter i princip allting jag stöter på. Jag har varit med i ganska många branscher nu, även om internet återigen är den röda tråden. Och överallt så kan man alltid ifrågasätta någonting i en bransch. Och det tredje tror jag är lösningsfokus. Jag måste helt enkelt hitta en lösning om det finns ett problem eller en utmaning, om man nu vill vara lite mer politiskt korrekt. Och 3 exempel har jag på det. Dels när jag jobbade på Avanza så fanns det någonting som kallas kapitalförsäkring, finns fortfarande. Och det som var klassisk lösning på kapitalförsäkring, det var någonting som Skandia och de stora försäkringsbolagen hade skapat. Du sätter in pengarna hos oss, du är låst i 5 år och du får betala massa pengar. Är det så att du vill lösa den här i förtid så går halva kapitalet till försäkringsbolaget. Lite grovt förenklat. Så jag tittar lite på det här och funderar på, kan det här verkligen stämma? Vad står det i lagen? Jag är jurist så att jag är lite nördig på det sättet. Och kom fram till att nej, det fanns inga begränsningar. Och därför sa jag till Avanza att nej, men vi ska göra så här istället. Vi har en kapitalförsäkring som man kan lösa när som helst. Ja, jättebra. Och sen hoppade hela finansbranschen efter för att vinna det racet. 2 andra intressanta exempel som jag har, det är mitt bolag som heter Pineberry, sökmotoroptimering. Jag och vdn då, som jag byggt det här bolaget tillsammans med, vi köpte mycket sökmotoroptimering i online-pokerbranschen. Och det funkar jättebra. Men problemet var att vi fick aldrig reda på vad de gjorde för pengarna. Så att till slut så sa vi att nej, men vi startar ett eget bolag. Och så drar vi in några av mina andra bolag och gör sökmotoroptimering för dem. Och då är vi ju helt transparenta av naturliga skäl. Annars hade jag blivit rätt sur. Och sen när vi började ta in externa kunder så sa vi att ja, men det finns väl ingen anledning att inte vara transparent. Utan vi berättar för kunderna vad de gör och de kan göra själva, vad vi gör och varför vi gör det. Och varifrån länkarna kommer och hela den biten. Det funkar ganska bra. Det är 110 kunder idag efter 2,5 år drygt. Tredje bolaget här då, eller tredje exemplet, är ett bolag som startade förra hösten. Worda, konkurrent till Tradable. Jag tänkte sparka på dem medan de ligger ner. Och samma sak där. Jag provade att använda Tradable för 2,5 år sedan. Och konstaterade att ja, det var en bra fet setup på 50 000 kronor. Och sen var det massa fasta avgifter varje månad. Så efter att ha kört i 3 månader så hade jag lagt ut 120 000 kronor eller någonting. Och fått 4 sålda licenser på den här mjukvaran, 79 dollar styck. Inte den bästa affären jag gjort i hela tiden. Det blev nästan jämnt upp, fast ändå inte. Det slutade med att jag var rätt sur på de här och försökte krypa ur avtalet och de vägrade. Och till slut då så fick jag förlikas och betala 100 000 till. Fortfarande inte fler än 4 sales då, så det var ju ännu värre. Och sen tog det ett halvår efter att det hade kommit överens innan jag kom ur deras ekonomisystem. För vi fick faktura varje månad efter det, trots att vi ringde dem också varje månad. Och då insåg jag att nej, men det här kan man nog göra lite bättre i alla fall. Så i höstas så köpte jag ett konkursbo från Agent Interactive, eller systemet egentligen, och startade Worda.
Och det gör vi precis tvärtom. Vi har inga fasta avgifter, inga minimiavgifter och helt transparenta med vad vi gör återigen. Så där har vi liksom lösningsfokuseringen där. Vad är problemet? Vad kan man göra bättre? Ja, men gör det bättre. För det finns ingen anledning att inte göra det bättre. Och fokus på kunden, det är som ni andra har talat om också, det är ju det som är det viktiga. För att annars får man inte använda, man får inte kunderna. Och jag brukar alltid säga att har inte vi ett existensberättigande, det vill säga uppfyller inte vi en kunds faktiska behov, ja, då ska vi inte vara hos kunden. Därmed basta. Och nu har jag råkat ut för det här med ifrågasättande själv naturligt, för jag har då folk som jobbar med mig, vd:ar då i Wordon och Pineberry som exempel, och de ifrågasätter alltid vad jag gör. Mer för att jag är kanske den här lite galna människan som hittar på grejer och så får de skjuta ner det och kritisera mig, vilket är jättebra. Det är väldigt medvetet valda medarbetare. Det var alles. Så det är nu vi ska ifrågasätta varför du inte finns på Twitter? Jag finns på Twitter, men faktum är att mitt första Twitter, eller vad det kallas, jag ser hur avancerad användare jag är, var att till en kompis som då drog in att det här kommer att vara det tråkigaste och ensammaste gjort i hela mitt liv. För att jag är inte den här snabba Twitter-människan, jag är nog ganska långrandig typ. Kanske för att jag är en tjötig göteborgare, men förmodligen för att jag är äldre och jurist, och du vet, man är lite långrandigare då, har jag för mig. Jag tror vi får låta någon av användarna här inne adoptera dig och lära dig. Ja, det vore himla käckt faktiskt. Våga vägra. Våga vägra. Nej, men jag är ju redan där. Så att, får jag tillräckligt många followers så kanske jag anstränger mig lite. Har du någon gång ifrågasatt och du blivit helt fel? Ja, absolut. Alltså, faktum är att om det är någonting jag ifrågasätter mycket så är det mig själv och mina egna beslut. Även om det kanske inte alltid verkar så. Om man frågar de som jag jobbar med. Får jag fråga? Hur väljer du ut vad du vill förbättra? Det finns ju ganska mycket saker som det här kan man ju bättre, men hur väljer du ut vad du vill förbättra? Ja, alltså, ska jag vara helt ärlig så har det nog varit ganska mycket slump. Eller kanske där jag har känt att jag har blivit lite förbannad och tyckt att nej, men så här kan man inte sköta grejerna. Det går inte. Avanza-caset var typ exempel. Jag tyckte att det var direkt avskyvärt att man låser in folks pensionspengar eller försäkringspengar i 5 år och sen rippar dem när de vill ta ut dem. Och det byggde ju väldigt mycket på att försäkringsbolagen tillförde ingenting. Alltså i förvaltning för att få det här att växa. Ingenting. Man gjorde allting själv dessutom. Så att, och ja, Trailer-bifallet är väl ganska uppenbart. Och även Pineberry för den delen. Så att, Får jag fråga? De här 3 grundelementen av ifrågasättande, nyfikenhet och problemlösning, hänger de alltid ihop? Eller kan de vara var för sig? ja, de är nog lite var för sig, men det verkar som att de hänger ihop. Jag har inte funderat alltså färdigt på det här, men varje gång jag får en fråga så börjar jag fundera på vad är det egentligen? För det är inte pengarna faktiskt. Det är en bra bonus i och för sig, ska jag erkänna. Men jag tror att gör man saker för pengarna då blir det inte bra. Alltså man måste brinna för det. Så att jag tror det börjar så. Nyfikenhet och sen så när man hittar någonting som man tycker att nej, men det här är fel. Då vill man lösa det. Det är en kedja. Sen kan det säkert finnas andra drivkrafter som är lite mindre påverkande. Men ser man på det jag har gjort så har det varit ganska konsekvent faktiskt. Efter många bollar i luften, fokuserar inte till Ja. mer tid på vissa saker. Ja, men så är det. Jag har faktiskt så sent som nu för ett år sedan kanske insett att jag borde nog fokusera mer. Jag har 4 bolag idag som jag är huvudägare i och jag sitter i 3 externa styrelser eller något sånt här. Och, när man märker ganska snabbt att de verksamheter som inte får tillräckligt mycket attention, de tappar väldigt snabbt. Konstigt nog, trots att man har bra medarbetare så är det någonting förhoppningsvis hos mig då, som gör att det drivs på eller inte. Så att jag skulle nog inte rekommendera det jag gör egentligen till någon, för det är lite farligt. Alltså jag har en hake på den frågan, jag fortsätter. Jag tänker lite såhär, hur får du de andra mindre bolagen, eller de små bolagen, eller inte de andra bolagen, hur får du dem att, har du folk anställda där som driver bolagen?
Ja, det har jag. Generellt sett så brukar jag göra så att jag startar ett bolag så försöker jag också ganska snabbt innan jag hittar det bolaget. Numera, alltså i början så var man ju tvungen att pilla själv naturligtvis. Det goes without saying. Jag hade inga pengar när jag startade. Så, men annars brukar jag försöka hitta vdn då, eller den som ska driva det mer operativt. Av det skälet att jag vet att jag är ganska, tror mig vara kreativ och kanske lite flyktig i mitt intresse. Jag gillar att starta grejerna. Sen kan jag nog tröttna ganska snabbt och därför så måste jag med mig någon. Och då gör jag ofta så att jag tar med mig någon och så delar vi på bolaget på något sätt och så kör vi. Och sen så gör jag säljet och affärsutvecklande ganska aktivt. Men det operativa sköter andra. Hur hittar du de personerna? Hittills har det varit i nätverket faktiskt. Mikael som är vd för Pineberry jobbade ju med mig på Avanza som exempel. Jörgen som är vd för Wordon jobbade med Mikael på ett annat bolag. Och jag fick honom på rekommendation. Så det funkar än så länge. Ja, tack Stefan. Tack själv.